kompis. Ja. Men hon är ju... Men jag tror ju inte att hon... Frågan är, hon vill nog kanske bara ha konstansen. Hon är inte intresserad av den andra delen. Men jag så tänker att som chef så ska man vara intresserad av båda. Eller i alla fall den andra delen. Tänker jag, att då kunna vara grounded med sina medarbetare. Jag tycker att hon ska ha båda. Jag tycker att hon ska ha båda. Jonas tror att det tror jag är man kan inte se. Sorry. Johanna kommer att jobba lite hårdare. Hon har inte man har inte ledning lika mycket som Jonas gör. Så Jonas gör ju väldigt mycket intervjuer och ihop. Han kommer att kunna sätta de här filmerna ganska och titta på det här. Johanna kommer att få jobba lite hårdare. Men hon kommer att fixa det. Men hon kommer att behöva jobba lite hårdare. Och Pernilla ska köpa både som konsultkontor. Jag tror hon tänker det. Hon jobbar ju som konsultant. Det är ju jättedumt att hon inte har det. Så hon har ju precis samma typ av uppdrag. Och Thomas går och Anna tror jag både och. Men jag vet inte vad hon har tänkt sig. Det är också viktigt, tänker jag. Men det är väl det licensprocessen som ska säkerställa. Ja, men annars blir det ju som att Thomas har dåligt rykte för hela kommentarer. Det gör det fortfarande. För det, alltså, å andra sidan, jag kan känna igen men var det är så att Science kan vara provocerande. Ja, för många. Det kan jag också känna. Mycket provocerande. Och då gäller det, för jag tror att för min del, de utbildningsminister som jag tycker jag har inte kunnat nå dem. Då är det, jag tror att det beror helt enkelt på att de bara Science du ska inte komma hit på dem. Det är rent, annars är det samma innehåll, samma energi, ingen skillnad och bemöta alla på samma sätt. Så att där är det, och då har man inte som jag tänker som kämpare som attan. Och sen sista nu, alla bara, och bara, gud vad bra. Och jag frågar Anna, vad gjorde du? Vad var det som spelade då? Och vad var det? Jag vet inte från min sida. Vad fick du för svar? Nej men, jag frågade henne, hon sa nej, jag vet det här sa hon. Det sa något utbildning hon sa. För de kom fram även som ledde hela den här